Okej, alla vet vad ni ska göra. Ni statister går förbi här bakom, småpratar lite grann och försöker vara så naturliga som möjligt bara. Varsågod och börja. Ja. Ja, så här sitter Andersson och tar igen sig. En fabrikör. En liten paus mellan åkanden kan man få kosta på sig. Ja, det tror jag. Andersson, bryt. Säg till snicka. Bryt. Du... försök gärna att röra lite på det. Det var jättebra ni andra. Det var jättefint. Ja, nej, du kom in där jättebra. Lite frihet här och bara vara deprimerad och lite så tillbaka. Försök att vara lite mer rörlig. Du ser lite stel ut. Lite rörlig, så. Ja, visst, och prata gärna med någon. Jag pratar, det är ett bra förslag. Det var bra tips. Nej, men fabrikör, ni är ute och spatserar här. Hur är det med barnen och kulagerfabriken och tyskarna? De har köpt upp Gestapo, tänkte jag. Passa på och ja, visst. Men, kryddar upp med lite 30-tals ord och sånt. Mm. Men vi stryker det, vi tar bort det. Det är ingen fara, vi tar det en gång till. Du är konstnär, du och jag. Vi lever för konstnärsjälen. Du och jag, vi struntar om hus brinner och världen bombas. Du och jag, vi fortsätter att göra fel. En liten paus mellan åkringarna. Upp med händerna, kärringjävla! Smundrar dig! Bryt! Vad gör du nu? Mellan åkringarna måste man ju få kosta på. Nej, förlåt! Vad är det för fel på det? Vad håller du på med? Men nu är det jag som är regissör och det är oerhört viktigt att du lyder mig för att vi ska kunna genomföra den här. Har du någon gång sett en kvinna utan underkläder? Förlåt, jag bryter mig själv här nu. Jag känner att det ser inte verkligt ut det här. Börja! Klar till drabbning! Röda vita rosen! Tack! Jag har en till, jag begär en till gärna. Kan jag få en till så är jag glad. Och då sa jag till honom det att om du någon gång behöver en galen värmlänning som är en jävel på dragspel, då ringer du mig. It's a long way to go.